I kvällens sändning. Domstolar bortser från våld och övergrepp vid vårdnadstvister, visar kartläggning. Fortsatt spänt mellan Ryssland och USA då ländernas utrikesministrar diskuterade Ukraina. Men samtalen kommer att fortsätta. Och Vasaloppet firar 100 år. Då blir det jubileumsvasa i tidstypiska kläder. Det kändes ganska givet. Jag hörde att Vasaloppet skulle fira 100 år och med det här loppet så ja, då kände jag att det här måste jag åka. Välkomna till Rapport. Domstolar tar ofta inte hänsyn till våld i nära relationer då vårdnadstvister ska avgöras. Det visar en kartläggning från Jämställdhetsmyndigheten. Och det trots att våld eller övergrepp förekommer i en majoritet av fallen. Det är väldigt olyckligt ur ett barnperspektiv. För att alltid när det påstås våld så är det ju barn som far illa på något sätt i en konflikt mellan sina föräldrar. Så att det är en väldigt hög och en bekymmersam siffra, tycker jag. Att det ligger på över 60%. Det var i maj förra året som Jämställdhetsmyndigheten fick uppdraget att kartlägga hur uppgifter om våld eller andra övergrepp uppmärksammas i tvister kring vårdnad, boende eller umgänge. Och totalt har 814 domar granskats. I domarna framkom uppgifter om våld eller andra övergrepp av en förälder mot den andra föräldern, en partner eller ett barn i 518 fall, alltså 64%. Det finns en bristande kunskap kring våldsutsatthet och dess konsekvenser för såväl vuxna som barn. Och att man inte tar hänsyn till att det är ojämlika maktförhållanden i de här fallen när en är våldsutövare och en är utsatt för våld. Att domstolar sällan väger in uppgifter om våld eller övergrepp, är det någonting som du känner igen? Så min erfarenhet är nog att domstolen ska ju särskilt beakta två saker. Det ena är risken för att ett barn far illa och det andra är barnets behov av kontakt med båda sina föräldrar. Och min erfarenhet som advokat är nog att det finns en tendens att lägga större vikt vid barnets behov av kontakt med båda sina föräldrar än riskerna för ett barn på olika sätt. Ny och hård kritik riktas nu mot regeringen och regeringskansliet för deras ovilja att öppet redovisa all dokumentation till Coronakommissionen. Under pandemin handlade det bland annat om hundratals möten som inte protokollförts. Alltså ett grundfel är ju överhuvudtaget att man inte har levt upp till en god svensk förvaltningstradition. Ja, nu hårdnar kritiken mot regeringskansliet för bristande öppenhet mot Coronakommissionen. Kommissionen ska ju granska hur regeringen skött hela coronapandemin. Och redan om en månad, 25 februari, ska de lämna sin slutrapport. Men kommissionen har haft svårt att få ut alla handlingar och dokument som kan visa vad regeringen gjort och inte gjort. Och hur man kommit fram till sina beslut. Om då kommissionen inte får del av hur man då har kommit fram till de där besluten, då blir ju deras arbete fullständigt meningslöst. Regeringen hade en särskild grupp statssekreterare kallad GSS-gruppen som haft cirka 250 möten under pandemin. Kommissionen har velat veta mer vad som sagts där, men inte ens fått ut alla dagordningar. När Dagens Medicin och Svenska Dagbladet började skriva om det här har regeringskansliet fått kritik. Och idag träffade kommissionen tjänstemän i regeringskansliet och nu plötsligt har de ändrat sig och kommit ut stora mängder information och dokument som kommissionen tidigare inte fick se. Det som sägs på ett möte på en myndighet eller regeringskansliet hamnar ofta i protokollet och det protokollet blir sen offentligt och vem som helst kan se vad som har sagts. Men om man inte för något protokoll så blir det inte heller offentligt vem som har sagt vad. Socialminister Lena Hallengren har sagt till TT att GSS möten inte fattar beslut, varför man enligt praxis inte behöver protokoll. Det är helt tokigt att resonera på det viset, för ett beslut grundar sig ju på uppgifter man har samlat in och rekommendationer man har tagit in ifrån olika myndigheter. SVT har sett dokument som tydligt visar att mötena i GSS-gruppen kommer fram till rekommendationer till regeringen.
Detta är operativa möten. Det är inget samkväm över lite småkakor som det ibland pratas om. Utan det här är ju operativa möten när man då tar fram rekommendationer till regeringen som sen ligger till grund för alla dessa restriktioner och rekommendationer som kommer ut. Det är klart att det där ska dokumenteras. Högst ansvarig minister Mikael Damberg vill idag inte kommentera kritiken. Men pressekreteraren understryker att det är tjänstemän på regeringskansliet som fattar alla beslut om vad som ska lämnas ut eller ej. Nya samtal och en diplomati med syfte att avvärja ett större krig. Det blev resultatet av dagens möte i Genève mellan USAs och Rysslands utrikesministrar. Skytteldiplomati för att om möjligt undvika krig i Ukraina. Möten som avlöser varandra. USAs utrikesminister Antony Blinken efter samtal under veckan med allierade. Nu i Genève för möte med den ryske kollegan Sergej Lavrov. Blinkens och USAs budskap beträffande Ukraina-läget har inte förändrats. We've been clear. If any Russian military forces move across Ukraine's border, that's a renewed invasion. It will be met with swift, severe and a united response from the United States and our partners and allies. Ännu ingen lösning på bordet, men i dramat som handlar om hårda ryska krav om inflytande i östra Europa kom så småningom beskedet att kontakterna parterna emellan och sannolikt samtalen ska fortsätta. Я вам сказал, что это не конец нашего диалога. На следующей неделе мы получим, как несколько раз подчеркнул Энтони Блинкен, получим письменную реакцию. Bert Sundström finns med från Charkiv i Ukraina. Ja, det är ett fortsatt låst läge, men samtalen fortsätter. Hur ska man tolka det? Ja, man ska tolka det som en positiv nyhet att samtalen inte har brutit samman. Parterna står väldigt långt ifrån varandra och de här samtalen har inte varit förhandlingar utan egentligen bara ett sätt för Blinken och Lavrov att lägga fram sina respektive länders positioner i de här frågor som det handlar om. Men det är positivt ändå att de inte har stängt dörren till fortsatta samtal. Och vad tycker man om de här samtalen i Ukraina? Ja, man tycker lite sådär. Alltså, dels så tycker man förstås då att det är bra att USA markerar att man står bakom Ukrainas territoriella integritet. Att Ukraina har rätt att själv bestämma sin säkerhetspolitik och utrikespolitik. Och att Ryssland inte bör ha något som helst, inte får ha något som helst inflytande över det. Så det är man nöjd med. Samtidigt så vet man ju att om det skulle komma till ett krig, då står man ganska ensamt ändå därför att varken NATO eller andra länder kommer att kunna gripa in eller kommer att vilja gripa in militärt utan det blir någon sorts moraliskt stöd och lite ekonomiska sanktioner och så. Och det är man missnöjd med för det räcker inte, tycker man. Tack Bert, med från Ukraina. Ja, förhandlingar pågår alltså och läget är fortsatt spänt mellan öst och väst. Men hur ser det ut med styrkeförhållandena mellan NATO och Ryssland? SVT frågade två analytiker på Försvarets forskningsinstitut. Johan Norberg och Christer Palin är analytiker på Försvarets forskningsinstitut. Christer är expert på NATO och väst. Johan på Ryssland. Alltså, Rysslands starkaste kort om man tittar på det hela rent militärt är att man, vad gäller Ukraina, har väldigt nära till Ukraina. Man behöver inte frakta saker så långt, framförallt mycket förband. Och många av förbanden som Ryssland har finns väster om Uralbergen, det vill säga europeiska delen av Ryssland. Ja, alltså NATOs starkaste kort är ju den långsiktiga politiska, ekonomiska och militära makten. Men det är ju först när den är mobiliserad och samordnad som NATO kan få fullt genomslag för sina maktmedel. Det låter som kalla kriget. Öst mot väst. Det är också två olika militära system som står mot varandra. Det ena bygger på samordning och samtal. Det andra har en rak pyramid och talar med en röst. För det ena är tid viktigt. Det andra har fördel om man agerar snabbt. Och då hör det ju till saken att
att Ryssland har ju mycket tydligare satsat på att skaffa sig en krigsmakt som är tillgänglig med relativt korta varsel, vilket ger dem fördelar. I ett längre perspektiv, i en längre konflikt, då skulle Ryssland med all sannolikhet inte kunna stå emot NATO, det vet de ju om. Den typen av krig Ryssland helst nog vill föra är väldigt präglat av rörelse och eldkraft. Så mycket stål, pansar, eld som är liksom hela idén för att få till ett snabbt avgörande med den typen av medel. Så avstånd och tid är två faktorer som kan komma att avgöra. Får NATO som de vill, kommer de vilja köpa sig tid. Ur ett ryskt perspektiv är det en fråga om snabbhet. Det är ju jättesvårt att säga någonting eftersom saker och ting förändras hela tiden. Vad tror du att vi är om en månad? Det vet jag inte och det kanske är det som är problemet. Och samtidigt så är ju riksdagens partier oeniga om Sverige borde ansöka om medlemskap i NATO eller inte. Men skulle Sverige vilja gå med, ja, då kan vi inte räkna med en snabb process. De senaste veckorna har NATO-frågan åter hamnat i den inrikespolitiska hetluften. Ett medlemskap ser inte ut att vara nära. I dagsläget är en majoritet av rösterna i riksdagen mot. Men om Sverige vill gå med så skulle en ansökan kunna behandlas snabbt, sa NATOs generalsekreterare förra veckan. I think it's quite obvious that since we are so close already, if the political will is there, the whole process can move quite quickly. Men hur blir man då medlem? Ja, mycket förenklat kan man säga så här. Om Sverige vill gå med så signalerar man det till NATO. NATO bjuder in till förhandlingar i Bryssel om medlemskapet och eventuella anpassningar. Till exempel vill NATO att 2% av medlemmarnas budget går till försvaret. Kommer man sedan överens så måste det nya landet godkännas av alla medlemsländer innan man blir ny medlem i NATO. Magnus Kristiansson på Försvarshögskolan tror att det i praktiken skulle dra ut på tiden. Rent allmänt har ju Sverige en väldigt bra relation till NATO. Men jag tror också att det finns tre försvårande omständigheter som gör att det blir lite svårare i den situation som är just nu. Och det ena är just krisen i Europa som just handlar om utvidgningen av NATO. Där tror jag att det finns flera medlemsländer som kommer att vilja ha en diskussion om huruvida det är klokt just nu att röra till diplomati med Ryssland med att börja diskutera medlemskap för Sverige och Finland. En annan fråga gäller den svenska försvarsbudgeten. Och den sista saken som gör att ett medlemskap inte kan ske speciellt snabbt tror jag, det är att det krävs en ratificering. Och det kan ta sin tid. Martin Hurt är forskare vid tankesmedjan ICDS i Estland. Han tror att de inledande förhandlingarna skulle gå snabbt men att ett medlemskap ändå skulle dröja. När alla medlemsländerna har sagt att det här landet uppfyller alla krav och är välkommet in i NATO, då tar det ytterligare mellan 1,5 och 2 år innan alla medlemsländers parlament ska godkänna det. Han pekar ut två frågetecken, Sveriges försvarsanslag men också hur brett stödet för ett medlemskap är hos folket och i riksdagen. För att man ska undvika medlemmar som går med ena året och sen går man ur om 2 år och sen så går man in igen, så ska man ju ha en ganska så stabil majoritet i alla fall. Jag skulle säga att ett tydligt parlamentariskt underlag, det tror jag skulle vara liksom en förutsättning för att man skulle betrakta det här som ett bidrag till säkerheten. Imorgon genomförs demonstrationer mot vaccinationsbevisen på flera håll i världen. Här i Sverige, i Stockholm och Göteborg. Och nu varnar Säpo för att våldsbejakande högerextremister sökt sig till tidigare coronademonstrationer. Och att det är ett tillfälle för dem att just nå ut med sina budskap men också kanske träffa människor som är just upprörda och arga i syfte att rekrytera. Vid helgens demonstrationer riktas udden mot vaccinationsbevis och arrangörerna bakom den i Stockholm, organisationen Frihetsrörelsen, hoppas på så mycket som 20 000 demonstranter. Tidigare har demonstrationerna lockat allt från några hundra till drygt 1 000 personer och i helgen har man fått tillstånd för 3 000 personer. Coronademonstrationerna har tidigare uppmärksammats för att utöver missnöjet med coronapolitiken även samla en rad andra, ofta konspirationsteoretiska budskap. Och det senaste året har stiftelsen Expo kartlagt kopplingar mellan just frihetsrörelsen och högerextrema miljöer.
Det görs aktiviteter tillsammans, man deltar på varandras evenemang och ibland är det svårt att veta nästan vad som är vad. Susanna Trehörning på Säkerhetspolisen poängterar att Säpo inte intresserar sig för vad folk demonstrerar mot eller för. Men de flaggar nu för att våldsbejakande högerextremister som Säpo följer inom sitt uppdrag har deltagit vid flera tidigare coronademonstrationer. Vi värnar ju verkligen om åsiktsfrihet och demonstrationsfrihet. Det viktiga är att tänka till lite grann innan. Vad är det jag vill göra vid den här demonstrationen och vad är det jag står för? Max Winter är en av arrangörerna i Frihetsrörelsen. Enligt honom är huvudbudskapet att avskaffa vaccinationsbevis. Och han lägger sig inte i vilken ideologi de som deltar har. Alla människor tar eget ansvar för sina handlingar och sina åsikter. Vi skapar ett forum nu, en allmän sammankomst där människor som har olika åsikter är välkomna. Vi begränsar inte människor vaccinerade eller ovaccinerade eller politiska åsikter eller religiösa åsikter. Så skulle du anse att det var ett problem om våldsbejakande högerextrema deltog imorgon? Ett problem om det blir våldsamt skulle jag säga, absolut. Även om det finns en massa skäl att vara kritisk till covidpass är det värt att veta att den här demonstrationen kommer att organiseras av konspirationsteoretiska grupper som i slutändan egentligen bara använder det här som en inkörsport till deras alternativa världsbild. Idag ska alla EUs medlemsländer komma in med sina synpunkter på vilka energislag som ska räknas som hållbara investeringar i EU, den så kallade taxonomin. I det förslag som ligger räknas både kärnkraft och naturgas som hållbara. Idag möttes EUs klimatministrar. Vi kommer idag meddela att vi ser att kärnkraften ska ingå som hållbar i taxonomin, men däremot inte naturgas. Men det kommer ju vara ett helt paket att förhålla sig till och det kommer Sverige säga ja till, inklusive naturgas. Ja, men vi kommer också framföra väldigt tydligt vad vi tycker i den delen. Kompromissförslaget som tar hänsyn till både kärnkraftens Frankrike och naturgasens Tyskland kommer sannolikt gå igenom. Men några länder, däribland Luxemburg, opponerar sig. We don't think that gas and nuclear belong to the taxonomy. They are not part of helping the transition to climate neutrality. And for that reason we are questioning. Sverige väljer trots förbehållen kring naturgasen att gå med på förslaget. Vi behöver se till att vi kan styra fler gröna investeringar mot ett hållbart håll helt enkelt. Vi behöver få taxonomin på plats, den är viktig. Klimatministrarna fick också besöka en insektsfarm där de producerar protein baserat på mjölmaskar. Tanken är att det här ska både bli till människor och foder till djur och på så sätt bidra till att minska avskogningen och utsläppen. Jag smakar det här. Som en vanlig chokladbar ungefär. De höga energipriserna diskuterades också. Många EU-länder har infört något slags stöd för att underlätta för företag och hushåll som drabbas. Energikrisen har ytterligare spett på kraven från en del länder i östra Europa som vill sänka takten i klimatambitionerna. Vi behöver inte slå ner på takten. Det är ingen som behöver slå ner på takten. Själva syftet med hela Fit for 55 är ju att vi ska öka takten tillsammans. Fler än 100 medlemmar från terrorsekten Islamiska staten har genomfört en koordinerad attack mot ett fängelse i nordöstra Syrien. I fängelset sitter 3000 IS-fångar, minst 4 har svensk koppling. Och attacken är den största i Syrien sedan IS förlorade sitt så kallade kalifat i Irak och Syrien. Nu under helgen kommer representanter från Afghanistans talibanstyre att göra ett besök i Oslo. För möten med det norska utrikesdepartementet. På agendan står den humanitära kris som blossat upp i Afghanistan med bland annat fattigdom, pandemi och den värsta torkan på över 20 år. Den amerikanske artisten Meat Loaf är död. Det uppger hans familj. Rocksångaren och skådespelaren har sålt mer än 100 miljoner skivor. Mest kända är de två Bat Out of Hell-albumen. Michael Lee Adey, som han egentligen hette, avled igår kväll. Han blev 74 år.
Under 2019 avled över 1 miljon människor i infektioner som var motståndskraftiga mot antibiotika. Det visar en omfattande studie som publicerats i den medicinska tidskriften The Lancet. Ja, de här siffrorna är för det första väldigt skrämmande. Alltså det är det första gången vi har en riktigt global översikt över hur stort problemet är. Och att det ökar beror ju på att vi fortfarande fortsätter att missbruka antibiotika kopiöst, inte minst i de rika länderna. Och att vi inte har kontroll på användningen i många andra länder. Men också att vi inte får tillgång till nya antibiotika i den takt som vi behöver. Antibiotikaresistens innebär att vissa bakteriestammar blir motståndskraftiga mot antibiotika som då inte biter på infektionen. Detta beror på att antibiotika används för mycket och på fel sätt. Och enligt Otto Kasch, senior professor i infektionssjukdomar, beror det till stor del på att det på många håll i världen inte finns tillräckliga diagnosverktyg. Jag pratade i morse med en svensk kollega som arbetar i Nepal. Man har ingen diagnostik till hands, därför får man gissa vilken bakterier som orsakar infektionen. Och då måste man ju ta till ofta brett och för mycket antibiotika eftersom man inte kan pricka rätt så att säga. Det är ett jätteproblem. Det här måste man storsatsa på globalt. Nyligen kom Läkemedelsverket, Folkhälsomyndigheten och Jordbruksverket med en handlingsplan mot antibiotikaresistens. Där vill man bland annat stärka övervakningen av antibiotikaanvändningen och arbeta förebyggande mot för hög antibiotikaanvändning. Men riskerna med antibiotikaresistens har diskuterats länge. Så frågan är vad det är som måste göras för att det ska hända mer och också på en bredare front. Vi kan inte vända den här. Vi kan bara minska ökningstakten. Och vi kan förlångsamma den här processen. Men vi måste komma i balans mellan så att alla infektioner som vi ser i vården kommer att vara behandlingsbara. Det är ju egentligen det som är målet. I år fyller Vasaloppet 100 år. Något som uppmärksammas med en jubileumsvasa den 12 februari. Deltagarna kommer åka med tidstypisk utrustning. En av dem är Erik Wikström från Borås. Det kändes ganska givet. Jag hörde att Vasaloppet skulle fira 100 år och med det här loppet så kände jag att det här måste jag åka. Att få tag på utrustning är lite av ett halvtidsjobb. Dels ska du ha skidor, men sen ska du fixa med bindningen, gå till en skomakare, du ska hitta kläder. Jag har sytt upp delar av kläderna och alltså det är ett jättemycket jobb verkligen. Men de här skidorna är 2,70 långa. Vanligtvis åker jag på 2,07. Jag åker mer än 50% snabbare på nya skidor. Det kommer ta tid den 12 februari, det är en sak som är väldigt säker. Jag har gjort några lite äventyr så här på skidor, men ingenting med den här typen av utrustning. Men det ska bli jättekul att komma till start med de andra deltagarna och kämpa där ute. Det ska bli väldigt roligt. Hur jobbigt tror du att det kommer bli? Jag tror att det kommer bli fruktansvärt faktiskt. För att det kommer glida dåligt, det kommer vara utrustning som strular och man vet aldrig vad som händer i sånt här lopp. Är det något skidföre att tala om, Tore? Det är faktiskt väldigt snabba spår imorgon i ett område där det kommer falla regn på kalla vägbanor. Och vi kommer till det, annars är det ganska svårvallat i söder. Under morgontimmarna imorgon så drar ett område med snö in över större delen av Norrland, åtminstone i de västra delarna. Fram på dagen sen så kommer det här röra sig vidare österut och då kommer det också börja övergå mer i regn och det är då det blir riktigt halt. Och halt blir det framförallt över södra Jämtlands län, stora delar av Västernorrlands län, nordliga delarna av Gävleborgs län. Så se upp om du ska ut och köra bil någonstans mitt på dagen imorgon och även under eftermiddagen. Framåt kvällen sen så har det här passerat och det börjar klara upp på flera håll över delar av Svealand och södra Norrland. Och här sjunker då temperaturen ganska snabbt och den håller sig fortsatt lågt framåt söndagen. Även om det börjar blåsa upp igen i fjällkedjan och det börjar dra in en del nederbörd. Samtidigt så stiger temperaturen i stora delar av landet och vi får plusgrader långt norrut. Om vi blickar framåt mot måndag, tisdag och onsdag så är det rätt så varierat väder som gäller. Det är många kast mellan mildare och kallare luft att se fram emot. Blickar vi ut över övriga Europa så är det stabilt väder över Medelhavet. Men blickar vi upp mot Island så är det riktigt, riktigt blåsigt i de nordliga delarna. Nu önskar vi en trevlig helg.